Först tänkte jag säga att jag kommer förmodligen, jag vet inte riktigt, jag får se hur jag orkar och hinner. Jag har en bok, eller två faktiskt, som jag ska försöka färdigställa. Så det gör att jag kommer förmodligen ta juluppehåll, tror jag. Från och med, jag kör väl imorgon och på fredag också, så tror jag att jag tar juluppehåll ett par veckor. Förmodligen kan jag inte hålla mig härifrån, men som sagt, det blir lite mer sporadiska inlägg. Innan jag tar juluppehåll så vill jag passa på att påminna om att den här Research Day som jag ska ha tillsammans med the best of the best, tycker jag. Man har chans att lyssna på både Peter Nilsson, Johan Hellström, Johnny Torssell och flera andra mycket duktiga daytraders. Och orsaken till att jag håller på att puffa för det här är ju då den, nu ska vi se här, vad duktig jag är. Den 16 mars i Stockholm. Orsaken till varför jag puffar för detta, det är för att man får ett betydligt lägre pris om man anmäler sig innan den 31 december. Och det här är ett mycket, mycket, mycket bra event. Och det tror ni att jag säger bara för att jag är med där. Men det är inte alls därför, utan ni kommer inte ångra det. Garanterat. Och passa på och anmäla er. De som var på Export, vi fick en otrolig respons på Export. Och det här går ju i samma stil. Lite mer fördjupning på daytrading. Dessutom så vill jag pusha för de morgonanalyser. Om ni går in på bloggen och sen skriver ni. Kan skriva morgonanalyser här. Så, kanske klicka också. Som jag skriver på morgonen då. De kostar normalt 2495. Men jag tänkte erbjuda det för 1000 kronor för hela 2013. Orsaken till det är för att jag tycker det är lite fjantigt med alla de här erbjudandena med böcker och knivsätt och lådor och ja, massa bröte. Cash is king. 1000 spänn för... Det kommer ett dagligt OMX, S&P 500 och någon eller några aktierekommendationer och lite valutor och annat då med genom en arm. Och om ni anmäler er före den 31/12 så får ni det för 1000 kronor inklusive moms. Det är alltså bara 800 kronor plus moms. Det tycker jag är ett otroligt bra pris. Jag orkar inte, jag vet att jag har fått massor med förfrågningar om jag kan skicka ut några enstaka som prov, men alltså jag orkar inte det. Det är 800 spänn för ett helt år och jag som sagt, jag orkar inte bry mig om att skicka ut, jag hinner helt enkelt inte, det är inte det. Ja, nog om det. Nu tittar vi på vad som har hänt. Om vi börjar med att titta på S&P 500 så fick vi den här formationen som jag pratade om igår och skrivit om också. Med en grön marabou och kraftfull sådan som tog ut den här 1424 nivån. Och igår så fick vi ytterligare en kraftfull grön kursstapel som tog ut både 1434 och 1439 nivån här då och stängde ganska högt upp i kursstapeln nära dagshögsta. Och det här ser positivt ut. Nu har vi signaler om en uppgång upp mot i första hand 1464 och sen har vi 1470-1480 området här uppe då. Men den här senaste två dagarnas faktiskt kraftiga uppgång har ju fått får ju naturligtvis vissa konsekvenser och ett av dem är att kursen redan nu på kort sikt börjar se lite över köpt ut. Vi ser att gummisnoden är på väg upp över 90. Men i en kraftig trend, stigande trend, så behöver inte rekylen bli speciellt långvarig. Utan vi ser som tidigare, när vi har en kraftig stigande trend, så trots att gummisnoden är hårt spänd så blir det oftast bara små rekyler. Men här är i alla fall chansen ganska stor som jag ser det nu för att vi får en rekyl. Tittar vi i 60-minutersgrafen så kan vi konstatera att avståndet börjar bli lite väl stort mot 200 perioders medelvärde. Som dock är på väg att vända upp och det är positivt för att vi
tillåts lite större avstånd ner mot 200 perioders medelvärde när vi har en tydlig trend. Men när vi har ett helt platt MA200 så tillåts inga större avsteg från medelvärdet då. Men trenden är tydligt och klart och tydligt positiv, och så länge kursen befinner sig ovanför ett stigande 20-dagars glidande medelvärde så ska vi leta efter köpsignaler i samband med rekyler och agera helt enkelt som köpare. Så, tittar vi då på OMXS30. Om ni undrar vad det är som grymtar bakom den, så är det hunden som ligger och drömmer, tror jag. Jo, tittar vi på OMXS30 så ser vi även här att vi har en helt platt primärtrend i dagsgrafen. Här fick vi en inte en bullish harami, men däremot gott och väl en harami liknande formation efter den här rekylen som då vänder ner från kanaltaket och den här motståndsnivån 11.10. Och sen fick vi en bekräftelse av den här formationen som tog ut 1099, eller rättare sagt 1100 nivån kan vi säga här. Och igår fick vi ett pattern gap, en positiv öppning med 0,4% och en stängning i den övre delen av kursstapeln, så det är ganska bra styrka i den här formationen då. Men nu möter jag återigen 11.10 som är en viktig nivå, en sentimentsförstärkare om den tas ut. Så därefter så är det 11.20, 11.27, och skulle vi få en, om 11.27 nivån tas ut, så ser vi också att vi får ett nytt årshögsta. Och därefter så får vi flytta oss tillbaka till sommaren 2011 för att hitta en högre nivå här uppe vid 11.42. Och sen 11.76, och sen har vi ytterligare 11.83 som ni kommer ihåg, ni som lyssnar på mig varje morgon, så snällt. Och tack för all otroligt positiva respons som jag får på de här e-mailen, fast jag låter så trött och seg. Så är det bara så som jag är lite små pumsig på morgonen. Jag är inte sur, jag är inte arg. Jag är glad och positiv, men jag låter så här även när jag är glad, konstigt nog. Men som sagt, det är vad vi kan förvänta oss. Vi kan förvänta oss att det kan börja gå tungt här. Vi kan få en mindre rekyl, men så länge den rekylen inte punkterar 1100-nivån, men framförallt 1088 här då, så ska vi leta efter positiva omslag och vara med på dem uppåt. Det ser starkt ut, men däremot min gissning som jag hade, som ni har lyssnat på tradingklubben på ABS, den LSIP Nordic, den kommer ju nog inte hålla. Men som sagt, lite kul ska man ha. Det var det. Något jag har glömt? Nej, det tror jag inte. Vi kan titta på hur det ser ut på den amerikanska terminen. Vi kan se att chansen för en positiv öppning är ganska stor. Och tittar vi på VIX så är det betydligt mer intressant däremot. Ni vet ju att jag brukar säga att när VIX kommer ner under 15 så är ju placerarkollektivet allt för lugna. Bedrägligt lugna helt enkelt. Och risken för en vändning ner på börsindexen är större än vad de är normalt då. Och väldigt ofta så ser vi att vi får toppar när VIX befinner sig under 15, så får vi väldigt ofta toppar i börsindexen då. Men som sagt, än så länge så korrelerar den här rörelsen fint med det som vi ser på S&P 500, vilket innebär att det inte är någon större risk för någon brutal sättning eller så just nu i alla fall. Däremot när vi ser att VIX börjar stiga omotiverat mycket när börsen faller, då ska vi börja öronen åt oss. Men så länge den här nivån råder så tycker jag det är ganska lugnt. Men vi ser ju samtidigt att det här är ju någon form av en uppladdningsfas för någonting som någon form av utbrott eller så. Det ser vi ju. Men som sagt, än så länge har vi inget utbrott, och då navigerar vi vidare som om ingenting har hänt. Däremot så kanske ska vi
Däremot så ska vi kanske titta lite närmare fötterna och se var vi kliver någonstans och var vi trampar så vi inte trampar fel. Och vi ska befinna oss ganska nära nödutgången, från sån här uppgång kan gå ganska snabbt. Så, det var det. Vad händer då i Asien? Jo, vi kan konstatera att det är stigande. De flesta sektorer stiger, med verkstad och konsumentprodukter och råvaror och finans i topp. Och tittar vi på indexerna så ser vi att Nikkei stiger kraftigt. 2,4%, det var bara 1,5 när jag tittade i morse. Yes, men det är överlag breda uppgångar på mellan 0,5% och 2,4%. Totalt sett så har vi en uppgång på 0,28%, små rörelser på dollarn. Och vi kan förresten titta på vad som händer idag, för det händer en del. De viktigaste siffrorna har vi här. Klockan 10. Ni som inte har lyssnat så länge på mig, ni vet att jag, trots att det står vad som händer, så tycker inte jag det är intressant. Det enda som är intressant är att hålla koll på klockslagen. 10 och 10.30, det är de klockslagen som gäller idag. 14.30 kan också vara en viktig siffra. Men vad som kommer, om den statistiken eller de rapporter som kommer är bättre eller sämre eller än väntat, alltså det är helt oväsentligt. Hur siffrorna tolkas, det hänger helt och hållet på sentimentet på börsen. Och det enda vi ska hålla koll på, det är att det händer någonting då, så vi inte tar position precis strax innan klockan 10, om vi inte sitter i position och innan klockan 10.30. Sitter vi i position och allting ser okej ut, så tycker jag man kan sitta kvar. Men som sagt, man ska hålla koll på klockslaget, det är det viktigaste. Så där mina vänner. Då hörs vi imorgon. Ha det bra. Hej.